Ja, Kungsgatan, så hette faktiskt station Hötorget när den öppnade första början 1952. Idag ska vi rulla vidare på våra äventyr längs tunnelbanan och idag ska vi åka grön linje i norrort. Innan T-centralen byggdes var Hötorget den viktigaste stationen i centrum. Det märks också idag. Den här stationen har faktiskt inte mindre än 9 utgångar till gatan. 2 i korsningen Sveavägen Olof Palmes gata, 4 uppgångar på varsin sida korsningen Kungsgatan Sveavägen, 1 på Malmskillnadsgatan, 1 på Sägelgatan och så 1 på Sveavägen ner mot Hamngatan. Vid södra uppgången gömmer sig också systemets troligen enda underjordiska kyrka, nämligen en etiopisk ortodox kyrka. När vi går ut tunnelbanan här vid norra uppgången vid Hötorget, då kommer vi till platsen där statsminister Olof Palme blev mördad 1986. Och det kluriga med just den här platsen, det är ju också att om vi bara blickar lite mer norröver på Sveavägen, då kommer vi till Socialdemokraternas huvudkontor. Och blickar vi västerut, precis från den här platsen, då kommer vi till LOs huvudkontor. Och den här symboliken har alltid förbryllat mig. Ett steg norrut på Sveavägen kommer vi till Rådmansgatan. Den södra uppgången är dedikerad till författaren August Strindberg som bodde här i närheten. Och hans hus är idag Strindberg-museet. Odenplan, det är kanske den station som mest efterliknar en gammal klassisk järnvägsstation med de här vackra stridbäcksvalven i taket. Men Odenplan är ju faktiskt hem för flera andra små hemligheter och den mest kända kanske är att den här nedgången mitt på perrongen som nu är stängd, det är ju nedgången till för detta spårvägsmuseet som då låg i ett ombyggt skyddsrum fram till 89 ungefär tror jag. Men jag ska visa ytterligare en sak. Den största hemligheten med just Odenplan, den finns faktiskt här bakom mig i norrgående upp mot Sankt Eriksplan. Och det är också något som avslöjades i den här ungdomstrillen från 1959. Det är nämligen så att bakom oss in i berget så finns det faktiskt en liten mytomspunnen plats som kallas för Blindtarmen. När Odenplan byggdes var nämligen tanken att grön linje skulle dela sig här och fortsätta upp över Solna, Huvudsta och upp mot Akalla. Flera förberedande arbeten gjordes, bland annat förbereddes för 2 perronger, en söder om den nuvarande. För det här borrade man också redan från början upp ett 10-tal meter tunnel så att man skulle kunna slippa stänga ner Odenplan under byggnadstiden. Det här är den så kallade Blindtarmen. Den är idag avspärrad och längst ner i Blindtarmen har det bildats en liten dagvattendamm och den här platsen har blivit mystifierad. Planerna på 2 perronger och förlängningen grusades sen på grund av kapacitetsbrist och istället byggdes blå linje mot Akalla på nästan exakt samma sträckning. Sankt Eriksplan, det är faktiskt en av de få stationerna som helt och hållet saknar konstnärlig utsmyckning. Och för mig så påminner kanske Sankt Eriksplan mest om en amerikansk tunnelbanestation. Jag tänker på den här stationen Hoyt Station i Brooklyn som finns med i filmen Crocodile Dundee när de har kidnappat Sue och den här arga colombianen gömmer sig bakom en pelare. You gotta be Dundee. Where's the girl? Fridhemsplan håller just nu på att byggas om. De tidigare stridbäcksvalven i taket har försvunnit och är nu mer berglik. Vi ska återvända mer till Fridhemsplan i kommande filmer om blå linje. Kristineberg, det är en av bara 3 stationer i innerstan som faktiskt ligger utomhus. Och det är också en av bara 3 stationer i hela Stockholm som är döpta efter kvinnornamn. De andra är Mariatorget och Johannelund. Ett litet tröstpris finns möjligtvis i form av Fruängen. Vid Alvik råder omvända roller mellan tunnelbana och spårvagn. Här är det nämligen tunnelbanan som går ovanför spårvagnen medan spårvagnen går under tunnelbanan och sen in i en tunnel. Det är också här i Alvik som tunnelbanan tagit över spårvagnens tidigare spår hela vägen fram till Islandstorget, den tidigare Ängbybanan. Vid Abrahamsbergs station så finns det faktiskt kvar spår från den tid då spårvagnarna gick här. Och vi beger oss längst västerut mot det som idag har en hiss här.
Här bakom så fanns det en trappa som gick ner till gatan. Och den här trappan, den finns faktiskt kvar. Men då måste vi gå ut för att titta på den. Om vi går ner här under bron, då kan vi se, när vi kikar in, då kan vi se den gamla trappan. Vid Åkeshov med sina 3 spår och närliggande depå finns Reutersvärds knutna revolver. Den här statyn finns på 2 andra stationer i Stockholm. Vet du var? Islandstorget är tidigare slutstationen för spårvägen Ängbybanan. Namnet på stationen beror inte på att det bor många islänningar här, men platsen fick sitt namn eftersom man hittat många fornlämningar här. Blackeberg, det är den 8:e och sista stationen i Bromma. Och även om perrongen är ganska mörk och tråkig så är ju stationshuset helt fantastiskt. Det här är kanske det absolut häftigaste stationshuset på hela tunnelbanesystemet. Det är från 50-talet och en sann orgie i betong ritad av Peter Celsing. Blackeberg är en typisk 50-talsförort med bilfritt torg. Och tack vare att tunnelbanan går in i en tunnel under Blackeberg slapp orten bli genomskuren av en järnväg. Blackeberg var också platsen för romanen Låt den rätta komma in, och i centrum ligger Sveriges mest kända skridskoslipare, Skridsko-Johan, som har slipat skridskor här sedan 1979. Vällingby är den första slutstationen i norr och en av de så kallade 2 ABC-städerna, den andra är Farsta. Vällingby var tidigare en utomhusstation men har idag blivit överbyggd. Enligt mig är det här kanske en av de tråkigaste stationerna i hela Stockholm. Ja, när vi kommer till Johannelunds station, då kommer vi till en av mina absoluta favoriter i Stockholm. Den här stationen är nämligen helt unik. Kolla om ni ser vad det är något speciellt med den här stationen. Ja, som ni ser så är det alltså ett spår i mitten och sen är de separerade med varsin plattform på olika sidor. Och det här finns inte någon annanstans i tunnelbanesystemet. För mig påminner det här lite grann om en station i någon landsortshåla någonstans i England. Jag tycker att det är extremt mysigt. Det här är också systemets minst använda hållplats eller station på tunnelbanan med bara ungefär 1500 påstigande varje dag. Och det är inte så konstigt egentligen, för det finns ingen som bor i Johannelund. Det fanns en industriområde i närheten som bytte namn från Johannelund till Vinsta. Men vill du vara helt ensam på någon av plattformarna i Stockholms tunnelbana, det är till Johannelund du ska bege dig. Och då får du också en känsla av engelsk landsbygd. Vi är här vid stationen vid Hässelby gård, och det som är slående med just den här stationen, vi är över 30 minuter från T-centralen och nästan 1,5 mil från T-centralen. Ändå så invigdes den här stationen faktiskt innan T-centralen. Längst ut på linjen hittar vi Hässelby strand. Här finns också en liten unik lösning med det 3:e spår som helt saknar perrong. Det är för att den här platsen fungerar som en uppställningsplats. Det är också här på lokala Hemköp som rapartisten Linda Pira brukar panta sina petflaskor.